Du tittar på Vakna med Energy live i kanal 5 och på radio. Här är det en person som undrar, vad finns det egentligen för grönsaker? Jag har fastnat i gurka, paprika och tomat, och det är ju tråkigt. Ja, det är tråkigt. Jag bara rabbla några. Vi kan ta olika typer av ärtor, vi kan ta paprika, groddar, selleri, alltså rotfrukter, broccoli, blomkål, ni vet. Morötter. Älskar morötter. Rotfrukter, precis. Rödbetor, ja. Har ni till grönsaksavdelningen? Och så likadant citrusgrejerna också. Men nu kommer vi in på frukt. De bästa grönsakerna är väl de med färg, har jag fattat. Aha. Gröna grönsaker skulle jag säga är de bästa. Aha, är de gröna de bästa? Mm, de har väldigt, väldigt mycket. Dels har de väldigt mycket, liksom så här, nu tappar jag ordet, men väldigt mycket mineraler, vitaminer och allt sånt där. Mycket järn. Mycket, mycket protein för att vara en grönsak. Antioxidanter, massa saker, ja. Jättebra. Antioxidanter som är så viktigt. Släng det in nu. Fan, känner att jag är dåligt med antioxidanter, ja. Är det inte mycket av det i granatäpple, fick jag för mig? Jag kanske har helt fel, skit i det, okay. Jakob. Kan vara så, ja. Michelle Clausen undrar, hur ofta och hur länge ska man träna för att få resultat? Och kan man träna när man är förkyld? Fråga ett, träna hur länge, beror helt och hållet på hennes utgångsläge. Omöjligt att svara på så här, för man kan inte generalisera det riktigt. Men allt är bättre än ingenting. Absolut. Alltid. Väldigt viktigt att utgå från sig själv och inte från någon annan, som vi har sagt tusen gånger. Och fråga nummer två, tränar vi förkylning? Helst inte. Är det nedanför näsan? Absolut inte. Alltså är det i halsen eller man känner sig feber och sådär. Är det så att du är lite... liksom. Jag tycker folk runt är lite snoriga i näsan hela höstarna liksom. Ja. Jag tränar nästan alltid med snorig näsa, men så fort halsont, nej. Ja, kan vara en bra grej. Vissa är känsligare och så, man får prova lite, men ta det lugnt och lyssna på kroppen. Ja. Just det, precis. Oj, nu såg jag tiden. Okej. Annette Larsson undrar, hur ska hon träna för så smalare lår? Äta bra, träna regelbundet, tunga benövningar. Många är rädda för det. Så klassiska liksom, benböj och utfall och liksom, sådana stora tunga. Men sen är det ju skitsvårt att pinpointa vart du vill bli av med lite... Alltså du kan ju bli tajtare. Precis. Men du kan inte helt sonika bara bestämma dig för att nu ska fettet på låren försvinna. För att det kanske försvinner fortare runt midjan. Exakt. Man har ju ofta något ställe som är lite segare och sådär. Men det går ju att få liksom, bättre muskler och då byts ju fett. Och liksom, så. Exakt. Så tunga benövningar, tjejer. Ja, det var ju faktiskt Jakob som hade ställt. Och killar. Tunga benövningar, jag kör. Ja, jag kör. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.